Det normala när du visar en PowerPoint-presentation, det är ju att bilderna visas en i taget i den ordning du har lagt in dem. Men om du har ambitionen att ha mer interaktion med dina åhörare, kanske visa din presentation som del av ett samtal, då kanske du vill styra vilken bild man ska komma till. Och det går att göra med något som heter åtgärder. Här har jag gjort en startbild och jag har lagt in små bilder ovanpå som jag vill att man ska kunna klicka på för att komma till olika sidor i presentationen. Och då gör jag så här att jag markerar en av mina småbilder och sen går jag till infoga och väljer åtgärd. Och här väljer jag åtgärden hyperlänka till och sen väljer jag att jag vill hyperlänka till bild prick prick prick. Då får jag upp en lista över alla bilder i min presentation. Jag markerade sjöborren så jag tar och väljer den och så klickar jag på OK. Och sen OK här. Och nästa bild, den vill jag länka till trumpetsnäckan så jag markerar den, klickar på åtgärd och väljer hyperlänka till bild prick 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 och trumpetsnäcka. Och OK. Och så slutligen krabban. Jag markerar den. Och så åtgärd, hyperlänka till, bild, prick, prick, prick. Och så väljer jag krabban. Den text jag får upp här, det är den text jag har skrivit som rubriker på mina olika bilder. Och så klickar jag OK. Och OK. Men jag behöver också ha ett sätt så att jag från vilken som helst av de här tre kan komma tillbaka till startbilden. Så då tänker jag göra en backknapp. Jag tar och markerar den första här. Och sen väljer jag en form och jag tror jag väljer en pil. Så jag ritar upp en liten pil. Den blir alltid åt det hållet men jag kan bara dra i rumpan på den för att vända den rätt. Så, det där blir ju en jättebra backknapp. Och som åtgärd för min backknapp så väljer jag infoga åtgärd. Och sen väljer jag hyperlänka till senast visade bild. Och det betyder att när jag klickar på den här bakåtpilen så kommer man att komma tillbaka till den sida som man kom ifrån så att säga. Det vill säga min startbild. Det finns en väldigt fiffig funktion i PowerPoint som är att om jag har gjort någonting och lagt på åtgärder på det så kan jag sedan kopiera den och få med mig samma åtgärd till alla andra ställen där jag klistrar in den. Så jag markerar min pil och sen går jag upp och väljer att kopiera den. Och sen går jag till nästa bild och här väljer jag att klistra in den. Och så går jag in på nästa bild och väljer att klistra in den. Och då har jag fått med mig både bilden och bildens placering och bildens åtgärd. Så nu har jag en fungerande presentation så här långt. Jag tar och kör igång den så får vi titta. Bildspel från början. Här har vi mitt havsdjup och klickar jag på snäckan så kommer jag till snäckan. Och klickar jag på bakåtpilen så kommer jag tillbaka till denna bilden. Sjöborre och tillbaka och krabba och tillbaka. Det gäller att hålla tungan lite rätt i mun när man har gjort en sån här presentation. För de här händelseinställningarna, de gäller ju bara för just det jag har lagt händelseinställningar på. Det vill säga klickar jag på trumpetsnäckan så kommer jag komma direkt till trumpetsnäckan. Men skulle jag råka klicka lite utanför, då skulle jag komma till sjöborren eftersom att den är nästa bild. Och standard i PowerPoint är ju att när man klickar någonstans så kommer man till nästa bild. Det går att spärra det här genom att gå till fliken bildspel och välja konfigurera bildspel. Och sen välja den här inställningen som heter informationskiosk och klicka OK. Om jag väljer den inställningen då spärrar jag PowerPoint-presentationen för alla andra klickningar än just de som jag har definierat. Slutligen, det här går ju naturligtvis precis lika bra att göra på text. Jag kan markera en text och sen kan jag välja infoga åtgärd, hyperlänka till och så välja vilken bild jag vill gå till med bild, prick, prick, prick och klicka OK och OK. Och som du ser, om jag gör det här på text, då blir det helt enkelt länkar inom själva PowerPoint-presentationen.